Internet viktigt i skolan? Varför skulle inte vara det, kanske är min motfråga. Jag har väldigt svårt att tänka mig en skola som inte använder sig av webb än, för att så mycket av vårt andra liv pågår ju på webben. Så varför skulle det inte vara i skolan? Hur tycker du att man ska arbeta med internet i skolan? Jag tycker att man ska jobba på många olika sätt beroende på vilket ämne, vilken elevgrupp man har och hur man är som lärare. Men att det ska inte ses som en parallell process till den vanliga undervisningen, utan det bör vara en del i den vanliga undervisningen i syfte att skapa ett så gott lärande som möjligt. Det är ofta någonting som försvinner. Man pratar mycket om surfplattor, är det bra eller dåligt, men det är lärandet som är kärnan, och där tror jag att webben absolut kan vara en fantastisk resurs. Om man tar ett sånt initiativ som webbstjärnan, tycker du att det är ett lovvärt initiativ och varför? Jag är ju något partisk, tror jag, i den här frågan. Jag blev ju kär i webbstjärnan här för något år sedan, och jag tycker det är fantastiskt bra verktyg för att kunna lära sig webb. Att kunna få möjlighet att få svar på de där frågorna som man tycker är lite knepigt. Och så, där. Så för mig har det verkligen varit en trampolin liksom att våga. Och så tror jag det är för många lärare. Och till sist då, vi har pratat väldigt mycket om entreprenöriellt och innovativt lärande idag här under dagen. Hur tycker du att man kan få in det i skolarbetet? Jag tycker att det är en självklar del av skolarbetet. De där svåra orden som man så ofta snubblar på när man säger handlar inte så mycket för mig om att skapa företag eller att jobba i UF-kurser. Självklart så ingår det när man gör det, men det ingår minst lika mycket i alla kurser, i alla ämnen och i alla åldrar. För mig handlar det om att skapa ett klassrumsklimat där man vågar, där man är modig, där man vågar testa och göra fel. Så att ett sådant förhållningssätt innebär de begreppen för mig i skolan. Tack så jättemycket.